Hej och välkommen tillbaka till Andreas kök. Nu rullar vi tillbaka till 80-talet och klyschiga polisfilmer. För nu ska vi göra donuts. Tänkte göra vanliga klassiska munkar, donuts. Jag tänkte göra några med lite vaniljfyllning. Så då har jag sån här Ekströms marsan. Marsankräm. Jag ska göra kräm och inte sås och lite mindre mjölk. Vill du göra en egen vaniljsås så varsågod gör det. Det är inga problem. Jag vill bara göra det lite enkelt. Sen behöver man inte fylla dem. Jag kommer göra lite olika också. Jag kommer göra kanske lite runda bollar. Vanliga klassiska donuts med ett hål i mitten. Och sen ja, får vi se. Man behöver inte fylla med vaniljsås heller. Du kan ta Nutella. Väldigt gott. Du kan ta sylt eller ja, äppelmos. Vad du vill. Degen. Vanlig vetedeg. Lite mjöl, mjölk, smör, ägg, vaniljsocker, socker och jäst. Mjölken kommer jag värma upp också. Smöret kommer jag smälta, så vi ska inte använda rumsvarmt smör. Så smält smöret, häll i mjölken, värm upp det till en cirka 35-37 grader Celsius. Så då bara blanda allt upp till en ganska kladdig deg. Låt det förjäsa ett tag. Sen börjar vi göra donuts, låter det jäsa igen på bakplåtspapper. Sen ska vi fritera i olja, 180 grader, ett par minuter på varje sida. Nu så ska vi kolla igenom ingredienserna. Så, ett halvt paket jäst, smuler den i bunken. 100 gram smör. Mjölk. Ner med mjölken ibland med jästen. Ja, försiktigt där, så att jästen löser upp sig. En deciliter socker. Ett ägg. Vaniljsocker. En matsked. Och lite salt. Ungefär en tesked. Det var lite mycket. Så. Vispa. Vetmjöl. Börja med alltid med hälften. Ungefär. Låt den gå en liten stund. Så, den här degen, den är klar nu. Den är ju kladdig och den är nästan flytande. Och det ska den vara. Det är ingen vanlig bulldeg vi gör, utan den ska vara så här. Har du ingen sån här köksassistent så går det jättebra att göra det med en, ja, en elvisp med degkrokar, eller så gör det för hand. Man ska bara knåda ett par minuter. Man behöver inte göra det för länge. Vi ska inte bilda för mycket glutentrådar, för då får vi nästan sega donut. Men ja, nu plastar vi in den eller lägger en bakduk över. Låt den få jäsa 40 minuter. Sen ska vi kavla ut den och göra små donuts. Och så får det jäsa igen.
Hopp, kan passa på att göra den här vaniljkrämen då då. Det är ju inte så svårt. Det är ju bara att följa instruktionerna. Jag ska ha 4 deciliter mjölk till hela påsen för att få en vaniljkräm. Kör vi 4 deciliter. Sen finns det ju matkanaler och så vidare där man ska hålla på och höfta. Försöka få det se så snyggt ut, eller så häller man mjölken jättehögt upp och sånt. Men jag har ingen sån kanal. Jag har ingenting att skryta med ändå. Så, vi kör med mått. Så, 4 deciliter. Kan vi skryta med den här påsen då kanske, för den här vet jag att hela ska i alla fall. Så kan vi ta den från en hög höjd så här. Oh, vad fint det blev. Så. Så vispar vi. En sån här farmorsvisp. Eller en ballongvisp om du nu vill det. Men, ja. Runt. Och så fick vi en tjock kräm. Den här kommer bli tjockare sen i kylen ändå. Så. Ja. Inte lika gott som en riktig vaniljkräm då, men... Ja, det duger. Sen är det ganska viktigt när man använder såna här pulver och liknande att inte använda samma sked och stoppa tillbaka i. Och det gäller egentligen också när du gör en egen vaniljsås. Alltid när det kommer till ägg så använd alltid en ren sked, något som du inte har slickat på. För att enzymerna ifrån salivet bryter ner ägget. Då kan du förstöra alltihop. Då blir det konstigt. Och det är samma sak med vispar. De reagerar på aluminiumvispar. Så skulle du göra en vaniljsås och använda en aluminiumvisp och inte en stålvisp rostfri, då kommer vaniljsåsen bli grå. Det är ingen fara. Det är bara att den färgas. Det är enzymen ifrån ägget, proteiner och sånt där som reagerar på olika material. Hur som helst, nu ska den här in i kylen. Får den stå där tills vi ska använda den. Nu har du fått jäsa 40 minuter. Jag tänkte baka ut där min kavel på bänken. Man kan mjöla bordet lite grann om det behövs. Jag lägger dem på lite smörpapper, bakplåtspapper. Så att de inte fastnar igen. Och så ska de få jäsa kanske ungefär 40 minuter till. Man ska forma dem. Finns det ibland så här, nu vart det inte den här helt rund. Men en sån här färdig rundel med en liten mittknopp där, som ni ser. Kan ta såna här rundlar. Och har man inte de här sakerna, då kan man prova att använda ett glas eller något liknande och stansa ut de här formerna. Eller så gör man bara runda bollar som man kan fritera sen. Det där väljer du själv.
Fritösen, den är igång, 180 grader. Nu tänkte jag ta vaniljkrämen, lägger den i en spritspåse med en liten tyll. Jag tänkte försöka använda en sån här tyll, så här med en liten spets. Och så stoppar man in den sen i den färdiga friterade munken och så fyller man upp den till att den nästan spricker med vaniljkräm. Och sen tänker jag förbereda en liten skål eller en tallrik med lite strösocker som man då rullar de här fritösen, de här munkarna i. Så nu bara äta och njuta. Vaniljsåsen. Jag tog en större tyll istället. Så nu är det bara att klämma i. Och rulla i socker. Då har vi en härlig vaniljfylld donut. Ja, man får ta en smak. Man får inte flicka sig om munnen heller egentligen. Men det går inte. Ser ni? Hoppas jag. Yeah. Enkelt att göra. Ta lite tid. Men väl värt det tycker jag. Nu ska jag bara ta lite kaffe till det här. Annars funkar det inte. Hoppas ni gillar det här klippet. Men jag gör. Det kommer mer matlagning snart. Just nu är jag bara inne i en lite mer bakperiod. Vissa uppskattar det. Vissa inte. Det kommer komma mer mat. Jag lovar. Hoppas att ni gillar det här, så att vi syns snart igen. Beroende på när ni ser det här klippet också, så kommer det faktiskt en tävling som är då sponsrad av Japanese Knife Company också. Men det kommer snart, om några dagar. Så att jag hoppas att vi syns då. Hoppas att ni kommer vara med på tävlingen. Så följ mig på Instagram, andreas_kok. Så syns vi nog snart igen. Tack. Hej då! Man känner ju hur proteinerna bara går in i de här musklerna, vet du.